Det var under stort hemlighetsmakeri som Zlatan Ibrahimovic, Andreas Granqvist och Andreas Isaksson smusslades in i Globen. Herrlandslaget skulle inte närvara vid Fotbollsgalan på grund av de kommande playoff-matcherna, förutom de eventuella pristagarna. Trion kom med privata chaufförer och sen in via en specialgate i Globen och de satt sen i en hemlig loge tills de slussades ut till sina priser. Årets målvakt, årets försvarare, årets anfallare och så såklart guldbollen, Zlatans 10:e.